Hej och välkommen till DD's Garage. Idag ska vi montera ut min robotgräsklippare som jag har gjort film på förr. Förra gången jag gjorde en film när jag böjde kniv på den, då var det en som kommenterade att inte hur länge en kniv håller. Så att förra året låg den gå med samma kniv hela sommaren. Och sen tänkte jag då på hösten när jag tog in och tvättade ren den att nu ska jag byta kniv. Men tiden räckte inte riktigt till, så jag lägger iväg nu, ja, nästa vecka och köpa en ny kniv. Men för eran del tar det bara max en minut. Men så tänkte jag att när vi har installerat den, då när jag får en ny kniv, då ska vi ta in den, kolla hur sliten är den gamla kniven. För gräsklipparen sa till i slutet förra säsongen att det var dags att byta kniv. Men jag tänkte att jag kör med samma kniv hela sommaren. Sen får vi se hur den ser ut. Men jag tyckte vi börjar med att montera den. Sen får den gå en vecka till jag skaffar en kniv. Ja, kom igen! Ja, ja, nu är det dags att installera robotgräsklipparen. Kablarna sitter här. De har den lagt i marken. Den här ska gå till vänster sida. Och den andra som jag har markerat med gul tejp, höger sida. Sen har man här, det är vänster sida och det är höger sida. Sen ska tråden ska dras i det här spåret. Fram hit, in igenom där och upp där, och sen ska den kopplas i där och lika på andra sidan. Sen ska locket på, sen ska vi slå fast plattan i marken och sen ska gräsklipparen dit och ladda lite. Sen är det dags för den att klippa sen. Men jag tyckte vi börjar med att koppla ihop det med alla kablarna. Ja, kom igen! Ska vi se ungefär var den låg förra året. Någonstans så där tror jag. Sen kommer kablarna upp igenom här. Sen ska de upp och kopplas i här. Nu ska
vi in med strömkabeln. Den ska kopplas i här. Den kan bara sitta på ett vis. Så. Ska vi på med locket igen. Se till att alla kablar är kvar på rätt sida. Och nu lyser den rött. Nu får vi se. Så då, då är det bara att vänta på att den är fulladdad så att den kan börja klippa. Kanonbra! Ja, nu har det gått en vecka. Så nu har jag lyckats få tag på en ny kniv. Så nu ska vi ta in den i garaget och byta kniv på den. Så där då, dags att byta kniv i den. Ja, och en liten kik på maskinen här. Det är klar för drift. Jag har ju nollställt kniven allaredan i slutet av förra sommaren. Så att det kommer vi inte få öppna med. Ska vi se om vi kan... Kom ihåg hur det här är. Stopp. Det finns ju en annan man kan gå in och sen kan man låsa maskinen. Men det är samma princip. Nu kommer larmet att gå på, säkert på den här sen. Men vi tar och vänder på den. Och sen kollar vi på kniven. Så, sen är... Så ni ser någonting. Det är som sagt, den vana i slutet av förra säsongen är jag skulle byta kniv. Men jag nollställde den bara och körde med gamla kniven. Så vi tar bort den här och jämför med den nya kniven. Hur sliten är den? Men jag har gjort film på det här för, men man trycker in de två och sen vrider man möttan i mitten. Så, och sen om med kniven, sen tar vi kniven till bänken och jämför med den nya kniven. Så får vi se hur sliten den är. Ja, vi kan inte ha den till att låta så här. Så, nu går vi till bänken. Ja, då kan vi jämföra med den nya kniven.
Ja, den är definitivt sliten på kanterna om man jämför med den nya. Man ser den gamla kniven under. Så den är definitivt sliten är den, för den här klippar jag både åt vänster och höger. Vid annan gång då byter den, tror jag det var. Så att den här är slipen på båda sidorna, eller ja, vassa på båda sidorna. Men jag trodde faktiskt inte det skulle vara så mycket. Sen vet jag inte, de ska ju vara likvärdiga knivarna. Samma beställningsnummer bara, det står A på den och B på den. Nej, de ska ju vara lika. Sätter dem åt den ena sidan, då ser man ju. Då ligger den jämst på den där sidan. Så absolut är den sliten mer än vad jag trodde den skulle vara. Så att, ja, jag tänkte först att det kanske gick att köra med kniven hur länge som helst. Ja, det kanske det gör också. Om man bara slipar den lite försiktigt, då går det säkert att använda ett tag till. Men jag kommer att byta ändå och sätta dit en ny. Så vi gör det. Kom igen. Ja, då gäller det att vara snabb innan larmet går igen. Som tur går det väldigt snabbt att byta kniv på honom. Sen på med den där. Och nya kniven. Så. Sen på med den här. Tryck in dem där två. Så. Nu är den klar. Ja, det gick ju bra det här. Nu är kniven bytt. Som sagt, jag trodde inte att kniven skulle vara så sliten som den var. Det var i alla fall 1 mm per sida. Alltså 2 mm var den nedsliten, kniven. Så det var ganska mycket. Men visst. Det har gått att klippa, den har gått en vecka nu med gammal kniv och det har inte varit något större problem. Men nu sitter en ny kniv där och nu till höst när den ska in, då ska jag köpa en ny kniv direkt när jag är ren den och byta alltihop. Så det är bara att slänga ut den nästa sommar igen. Men nu ska den få gå ut och klippa hela sommaren medan jag tittar på den. Och gillar du filmen? Ge den gärna en tumme upp och följer du inte, gör jättegärna det. För det är säkert vad vi syns nästa gång jag släpper en film. Men då är det egentligen bara för mig att önska en fortsatt trevlig dag. Då blir det. Hej då! Så då.